Där är vår familj. Jag heter Henrik, där är Linda. Och sen har vi vår dotter Elvira. Köpte du för 2 år sedan? Gör du det? Och... ja. Jag är ju rätt så dumsnål så. Jag gör gärna alla saker själv och så vidare. Och man köper in materialet själv och sen tar en jävla tid innan allt blir klart istället. Man går hela tiden och irriterar sig över saker. Här vill jag bygga ett gym. Eller så vill jag bygga en pool i de här 3 garagen. Det är de planerna jag har haft. Det här rummet var det som vi fixade innan förra julafton för att jag vill ha ett biljardbord. Jag tycker att det är bättre att man kanske renoverar istället för att titta på leksaker. Nej, jag köpte det bara och så kom jag hem med ett biljardbord. Så. Ja. Sen är det ett litet hål här som drar in rätt så mycket kallluft. Vi behöver hjälp för att vi kommer ingenstans. Vi kan inte bara tjafsa och bråka och sen så är det bra igen, men ändå ingenting händer för att det kommer inte att bli bra i slutändan. Elviras pappa, hennes biologiska pappa, gick bort väldigt hastigt. Och 2 dagar efter det så åker vi upp till akuten och de konstaterar att Henrik har lymfkörtelcancer. Ja, någon årskens. En tumör mellan hjärta och lungor. Vi vill verkligen leva här båda två. Men det har spruckit, har det.